Det omsluts ju av kvalitetssäkrad plast. Så att, ja. Är det någonting som går sönder först så är det ju förmodligen plasten. Och plast håller ju väldigt länge, vet vi ju. Man räknar med i alla fall minst 50 års hållbarhet. Det bör inte vara något problem. Att det är Atlantkabeln man la ner 92 till USA, det är ju samma som ligger idag. Den ligger alltså i havsvatten. Där har man ju uppgraderat år efter år. Inte själva kabeln, för den är den samma, men ändutrustningen. Och det är lika här också. Man lägger ner kabeln idag. Man byter ändutrustningen. För idag klarar man av 1 gigabit då, 1000 megabit till hemmet. Det är liksom max som är på standardutrustningen i hemmet idag. För 1,5-2 år sedan, då var standard 100 megabit. Då var det alltså option att köpa 1000 megabit. Så att det har hänt väldigt mycket på bara 2 år. Och säg om 2, 3, 4 år till, ja, då kanske det är 10 000 megabit som är standard. Ja, då får man en ny router hemskickad som klarar 10 000 megabit. Fibern är densamma, den ligger kvar. Man byter sakerna i hemmet och i Norden. Det är så det brukar funka. Och det är så det har funkat på de här stora Atlantkablarna och stamkablar som går genom stan eller genom hela Sverige här. Och, ja. Man byter ändå utrustningen. Faktiskt här vid jul så gjorde ett forskarteam i Storbritannien ett slags världsrekord. De körde ett fiberpar som var 40 mil långt. Man körde alltså 1,4 terabit i ett par fiber då. Alltså 1400 gigabit. Det är helt sjuka hastigheten. Det går att göra idag, men det är ingenting man har i hemmet förstås. Men man använder sig av 144 stycken våglängder i fibern samtidigt. Som då bär ett antal gigabit var. Så att det är fruktansvärt framtidssäker teknik. Själva fibertråden i sig. Många tror ju liksom att 4G, det är lösningen på alla problem. Det kommer liksom från luften och det är ingenting man behöver dra in och det kostar ingenting att gräva ner och så. Men man vet ju själv att man får gå ut och ställa sig på trappen ibland när man ska prata i telefon och så vidare. Det kommer att bli likadant och värre ändå med 4G. Tyvärr. De bygger allt vad de orkar, men det räcker inte. Och man kan ju tro det att de här nedladdningsbegränsningarna som finns idag, har de ökat eller har de minskat? Man kan tro att de ökar, va? Det gör de inte. De har minskat. Förut så fanns det något abonnemang som hade 40 gigabit på en månad. Nu är de nere på 10 som standard. Sen får man köpa mer då förstås varje månad. Och det är ju på grund av att man hinner inte bygga ut i den takt som folk köper smartphones och iPads och uppkopplade bilar och allt vad det är för något idag. Jag har ju en länk i min bil till exempel som om jag skulle köra i diket så ringer den automatiskt upp Volvo On Call. Och säger till att nu har min airbag blåst ur. Då ringer de tillbaka till mig och frågar hur det är med mig. Alltså det är helt fascinerande. Och det säljs snart inte bilar som inte har den funktionen. Man räknar alltså med att 40 miljarder uppkopplade produkter kommer att finnas 2030 eller 2040. 40 miljarder uppkopplade produkter. Och det finns faktiskt de gräventreprenörer eller gruvföretag. De vill ha en litet mikrochip i varje tand på grävskopan. För då kan de se direkt vad de gräver i för malm. Ja, alltså det är helt... Det bara kommer mer och mer och mer. Så att luften är fruktansvärt begränsad redan idag. Nu håller man på och knycker frekvensområden från fasta tv-nätet. Som för några år sedan blev digitalt för att det skulle bli mer kanaler. Ja, mobilnäterna kräver mer frekvensutrymme. Och då knycker man också då från tvn tyvärr. Så att det fasta tv-nätet, ja, jag vet inte hur lång tid det är kvar tyvärr. Men det är tur att det finns fiber istället.
Det finns ju självklart satelliter och sånt, men data via satellit är ingenting som har slagit igenom. Det har funnits i 20 års tid, men det kommer liksom inte. Det är för långa svarsfrekvenser. Det ska upp i rymden och tillbaka. Va? Det tar för lång tid. På fiber har man svarstider på några millisekunder bara. Det är ju fruktansvärt snabbt. Ja. Om jag gräver av en sån här slang då med fiber, vad händer då? Det blir dyrt. Det kan bli ganska dyrt, ja. Alltså den som gräver till att börja med ska ju gå ut på den här gratistjänsten som heter Ledningskollen. Kanske ni känner till allihopa. Där ska man göra en förfrågning när man ska gräva någonstans. Om man ska dika eller man ska gräva ett avloppsrör eller vad det nu är. Och då kommer ju då Åkerlänna Fiber att komma upp som en nätägare i området. Och då ska ju alltså någon komma ut och sätta ut exakt vart den kabeln går någonstans innan man gräver av någonting. Men skulle det vara så att man gräver av ändå, man har inte gjort den här utsättningen, ja då är det ju grävarens fel som gör det. Han ska ju ha en entreprenadförsäkring på sin maskin som ska täcka de här kostnaderna, för det blir ganska så dyrt, det är precis som du säger, alltså det kostar en del. Skulle du gräva av en 144 fiber, ja man kanske får dra ur hela fibern och sätta dit en ny och svetsa nästan 300 svetsar, va? Ja, det drar iväg, så är det. Men det är någonting som hans försäkring ska täcka då. Hur djupt ligger den här? Ja, branschstandard minst 45. Jag vill gärna ha en på 60. Åkermark kanske 70-90. Om det går för täckdikning och sånt. Men så djupt det bara går, tycker jag. Men minst 45. Va? Ja, man vill få ner den en bit så att den inte kommer upp eller blir avgrämst och jättelätt i alla fall. Så den här fryser inte upp, det kan de inte göra. Visst kan de väl göra det också. Man ser ju ibland telekamlar kommer upp i åkrar och sånt. Va? Så att, ja, visst kan det hända, men den har ju inte samma tyngd som en elkabel eller något. Den väger nästan ingenting. Slangen är liten, kabeln, ja, det är inte något mycket vikt. Om det skulle hjälpa till att trycka upp, jag vet faktiskt inte. Men visst kan det hända. Det är därför man vill få ner den en bit också. Va? Ska vi göra så att vi tar fika nu och sen så har ni möjlighet att samtala lite grann och så är ju du kvar så tar vi lite mera frågor efter fika direkt. Absolut. Är det okej för dig? Och är det något som ni tycker är bra? Ja. Då kör vi så. Alla sitter och tänker, jag har pratat men jag har berättat men inte fiber. Nej, det finns inte.